Välkomna till en ny video. Jag är här och cruisar lite i Stockholm City. Jag hinner här, du hinner också. Det finns ju bageri och konditori. Alltså det finns så många ställen jag inte besökt än i Stockholm. Fast jag besökt så mycket. Ah, skitsamma. Hoppas ljudet spelas in, okej? För grejen är så här. Jag har ju den här sommaren lagt in lagt in mikrofon i hjälmen. Och vilket betyder att jag kan spela in samtidigt. Jag var åkte med Antonia Mandir. Jag vet inte om jag uttalar hans namn rätt. Och vi hade värsta kontenen. Det var skitroligt. Alltså... Och tyvärr så spelades inte ljudet in. Och grejen är så här, absolut, vi ska typ åka igen nästa sommar. Eller även, ja, det är lite för kallt nu. Men själva så första reaktionen, initiala reaktionen man får med folk när man åker MC, den går inte att fejka. Alltså det går inte att... Det var den som inte kom med tyvärr, vilket är sorgligt. Så jag har bytt mikrofon nu. Och, ja, oh, knas på listan. Jag har bytt mikrofon nu och förhoppningsvis så hör ni mig. Dels det, men också att det var segt att den där contenten försvann. Oj, vad är det som händer här nu? Så ja, det var det. Och folk kanske, innan ni undrar så här, hur kommer jag i kontakt med henne eller något. Det är så här, för någon som följer, ni som följer mig på Instagram, så dansar jag ju lite bachata ibland. Vilket jag började med förra året, vilket är helt utanför. Alltså att jag hamnar in på det också är väldigt random. För jag ville egentligen börja på salsa, var tanken. Men jag och min kompis som jag började med hamnade in på bachatan av ren slump. Jag hade ingen aning vad det är, och nu har jag kört drygt ett år. Och det är därifrån jag lärde känna henne. Vi har några gemensamma vänner. Så därifrån jag sprang på henne och bara vi sa att vi borde åka. Så det är därifrån. Kameran strulade, och sen efter att kameran typ funkade så strulade ljudet. Så det är det. Så kan du bara ta tag i mig. Lägga hela foten här. Andra här. Du kan stå. Ah, ja, du kan stå. Och sen åker vi så här. Du sitter högt upp, det gör man bara. Ja. Gangsta bitch. Vad löser du? Jag har inga lösa föremål. Nej. Va? Varför känns det som att jag satt bekvämare förra gången? Jag satt mer bundad då. Ja, sanningen. Kurs, vill du att jag ska dö eller? Vad fan? Vill du att jag ska dö? Helvete. Sjuk är du, Kush. Ska jag bara hoppa av på bakåt, den här? Ja, man kan. Abbo, vad sjukt. Det där var fett kul. Nu jag fattar känslan. Knäpp upp mig.